välkomna till Observatoriet. Det bästa med Observatoriet, det är att vi kan erbjuda varje elev en riktigt genuin naturvetenskaplig utbildning. Skvällen är skolan för att du får en så oerhört bred utbildning. Och skolan ger så mycket mer än bara plugg. För att den ger omgivning och miljö så att du trivs. Den kommer ge oerhört bra vänner just för att vi inte är så många och att alla lär känna varandra. Det här är också förberedet för universitetet, för det är som universitet light ungefär. Jag tycker det är extra bra stämning för att skolan är liten. Det känns som att alla är polare med alla. Jag ville ha en annorlunda skola och sökte runt lite på nätet, hittade den här. Såg att det fanns astronomi som inriktning och då tänkte jag att det vill jag göra. För astronomi och rymden och allt det här fascinerar mig. Sen jag var 5 år så har jag alltid varit så här intresserad av astronomi. Så det var väldigt, väldigt självklart att jag skulle börja gå här. Sen har du ju naturinriktningen som gör att du får läsa biologi, kemi och fysik. Alla kurser. Sen kan du lägga till, du har ju tillvalspoäng. Och där har jag valt att läsa astronomi, AB, astrofysik och observationsteknik. Astronomi A har man i 1:an och astronomi B har man i 2:an. Och då får vi chans att gå upp hit och titta. Jag ser månen. Då sover vi över här på KNC, äter middag här. Och sen har vi liksom, så att vi umgås tills vi går upp hit och tittar på stjärnorna. Och sen ofta ska vi gå och lägga oss, men det gör vi inte. Jag älskar skolans arbetssätt. Du kan lägga upp ditt eget schema, planera precis var du vill studera, hur många timmar i veckan. Och du har lektioner som på vanliga skolor, men det är ändå så himla pass flexibelt så att om du känner att du vill lägga ner mer timmar på matte än kanske biologi så får du göra det och lärarna anpassar sig efter det du vill ha. Vi får ju ta mer ansvar själva. Vi får sätta upp våra egna mål för veckan och även för kursen. Det börjar man alltid med i början av terminen och sen så får man, man har ju samtal med en lärare en gång i veckan och då går man igenom strategier, hur man ska hinna med allting. Och det känns som de har väldigt mycket fokus på eleven. Man kan inte tappa bort sig och man kan inte glömma saker. Om man är intresserad av naturvetenskap så är det här det bästa stället att förkovra sig på. Här finns det lärare i de naturvetenskapliga ämnena som är otroligt engagerade och duktiga i sina ämnen. Man har mycket tid för varje elev och vi jobbar väldigt målmedvetet med varje elev. Jag tycker att lärarna i denna skola är väldigt flexibla och anpassar sig efter elevernas önskemål och det eleverna behöver för att kunna lära sig. Skolan ligger högst upp på ett berg, Saltsjöbaden. Så det är vatten och det är hav runt omkring. Om man slipper den här storstadsstressen och man faktiskt kan sätta sig ute och liksom bara höra vattnet och slipper höra bilar och sånt. Det är just att man går i 9:an och är intresserad av NO-ämnena. Så är den här skolan, den ger alla förutsättningar du skulle kunna få. Just för att alla är intresserade av samma sak. Och det finns lärare som har en otrolig kunskap om vad det faktiskt som gäller för att kunna klara sig genom kurserna. Då de inte är de lättaste, men de är garanterat de roligaste. Det bästa med den här skolan måste ändå vara just att det är en sån lugn arbetsmiljö. Och just för att vi är så himla få elever också så är allting så himla flexibelt och anpassat efter oss. Det eleven behöver. Så jag älskar verkligen den här skolan. Hej då!